If I were a boy, varsågod, Kishti. Amber, jag ska börja med en liknelse, älskade vän. Ibland när jag ska sjunga vissa låtar som jag fullkomligen älskar, så är det som att de är så sanna för mig, så att jag måste gråta kanske flera veckor och sjunga och gråta och sjunga och gråta och sjunga och gråta. Och jag tror att det är lite det som hände idag. Alltså den här låten är så mycket identifiering med det allt du har gått igenom, så jag tror att det blev lite för mycket emellanåt för dig så att du inte orkar hålla tonerna. Men ibland var det ju stundtals fantastiskt. Ja, jag måste bara säga en sak. Det har blivit ganska tydligt här ikväll att ingen, för nästan alla sjungit faktiskt lite off-pitch, att ni inte är vana med in-ear. Så det är inte så lätt i början att bli det. Men det kommer komma, tror jag. Men däremot så måste jag säga en sak. Att det känns som att du har valt en låt som är väldigt, väldigt låg för dig. No. Och sen går den väldigt, väldigt högt. Och någonstans så kanske ska välja en låt som ligger inom ditt omfång. Förstår du vad jag menar? För du brukar inte sjunga, var faktiskt sur. Men det är modigt, alltså det här är ju svårighetsgraden är ju 10 av 10 på den här låten. Till och med Beyoncé som är världens bästa sångerska brukar vara ute och cykla med den här live också ibland. Men det är modigt än. Du har modiga val av låtar ofta och du siktar jävligt högt. Det tycker du är härligt.